Michael, ni gör nu en företrädesemission om 62 miljoner. Kan du berätta lite, hur kommer den här gå till? Jo, successionsperioden är från 1 oktober till 15 oktober. Vi har redan 80% garanterat den här emissionen. Och emissionen är också baserad på det goda resultatet i den fas 1A-studien med GD002. Ja, men precis. Den är ju klar och bra resultat, fas 1A. Och nu så ska ni börja med en adaptiv studie som är en kombinerad 1B och 2A. Kan du börja med att bara förklara lite hur en adaptiv studie mot en vanlig studie? Så att säga? Alltså en vanlig studie, du gör design, du genomför studien, du tittar på resultaten och presenterar resultaten. 1B, efter då går du vidare. I den adaptiv studie kombinerar du att du startar med friska frivilliga, flera doser, och så börjar du att starta med patienter i ett lite parallellt. Så du sparar faktiskt tid. Och du presenterar resultatet av studien under studiens gång. Du adapter, du anpassar studien till resultaten. Till exempel, du ser en intressant effekt på en viss dosgrupp, så stannar du vid din dosgrupp, tar fler patienter in än i en traditionell studie, vill du bara köra vidare. Så det är ett sätt att spara tid. Det är ett sätt att komma snabbare, få en idé om funkar det, vilka GT-002 i patienter. Och det här är också mer kostnadseffektivt? Eller? Ja, du sparar tid och du kommer snabbare till din resultat. Alla vill se som är det effektivt i patienter. Det är det viktigaste med GT-002-projektet, inte om det verkar friska frivilliga. Men det är primärt fortfarande ett säkerhet- och tolerabilitetsstudie. Och när kommer man se de första resultaten från det här? Ja, vi kommer att starta studien början nästa år med friska frivilliga. Och det är relativt enkelt eftersom du ska inte inkludera patienter med vissa kriterier. Så Q3, Q4 nästa år kommer vi se. Det är också okej i en multipla sändning dos i friska frivilliga och så kan man gå över patienter. Och de här pengarna som ni tar in nu, hur kommer de här spenderas? Alltså det största del kommer att gå till studien såklart. Och det är svårt att definiera eftersom det är adaptivt. Vi vet inte hur många patienter vi kommer att inkludera under studiens gång eller förlänga studien. Och så den andra del kommer att vara till vårt forskningsprogram. Vi har trots allt andra follow-up-projects. Och till Gabater Operations. Men om jag har förstått det rätt då nu, så nästa steg efter en sån här studie som ni gör nu, det är någon slags 2B3 där ni i så fall kommer gå med som ett partnership. Ja, vi är väldigt tydligt. Vi vill licensiera projektet ut efter fas 2 max. Vi kommer aldrig att gå in i fas 3. Det är för liten till. Det ska vi en partner till. Och jag tror att chanserna, jag har givit exempel till en annan bolag att partner, om vi har bra resultat i patientstudien så kommer det projektet att licensieras utan ett stort problem. Det är ett stort intresse i de slags nya approaches. Och de här pengarna som ni har tagit in nu, hur länge kommer de täcka då? Minimum 2 år, och under det tidspunkt vill vi såklart ha licensavtal med 02 på plats. Och om man tittar framåt då på eventuella fas 3, hur ser det ut på partnership-sidan? Jo, vi är i kontakt med alla Big Pharma hela tiden, vi är på deras radar. Vi ska gå och presentera våra prekliniska och kliniska data i American Society for Neuroscience-möte i Chicago i slutningen av oktober. Och efter det går vi till partnermöte BioEurope i Hamburg i mitten av november. Och där får vi se möte igen många av de intresserade partner som jag mötte i Wien i mars i år. Så det blir ett intressant projekt och det blir faktiskt bättre än i mars hade vi inte de kliniska data från SAT-studien nu. Nu har vi dem, så kommer vi möta samma partners igen. Och vi har finansiering till 2 år, så vi står väldigt starkt i en förhandlingsposition nu. Och vi kan driva projekten till och öka värde i bolaget mycket substantiellt. Spännande. Stort tack för att du kom förbi och förklarade lite. Jo, men jag tackar.